Jag skulle säga att High School League Steed är väl en 7 out of 10 i alla fall. Innan. Nah. 9 av 10 man. Den är alltså typ max en typ 5 utav 5. Alltså den har sina så här. 5 utav 5, that's a perfect score. What the fuck do you mean? Ja, jo. Alltså fan vad jag hatar Jake Paul. Va? Jake Paul. Ja, jag tyckte så fan vad jag hatar dig, Carl. Jag trodde jag var. Vad har jag gjort? Holy shit. Vad har jag gjort nu? Battlegrounds Hearthstone är ju väldigt luck-based, men det är också väldigt skill-based. Ja. Eller i alla fall, oh. I alla fall knowledge-based. Exakt, jag har aldrig till det. Men inte till Lil-Drag, jag vill inte ha 3 Lil-Drags, fuck det där. Vad så? Om man säger så här, jag har gått upp väldigt mycket nu också. Nice. Så potentiellt, jag kan snowballa och bli starkare än dig. Det tror jag. Så Robin, vad fan är det som händer? Vadå, jag bara Kevin Nilsson igen. What the fuck? Jävlar, okej, ja, då slår ut den här grabben. Det är Nilsson. Nej, jag trodde att Nils är handikappad. Minus 17 bara, yeah. Ja. Jag trodde att Nils tänkte, vad fan, det här är inte bra. Nils. Ja. Yeah. 91 HP fick hans Lieutenant Gar på en musik. Så mycket HP har den totalt då? 300! Alltså, det är ganska mycket. Fan, fucking 91 HP på en runda. Nu är Nils som går ut 2000 eller så. Fucking. Hej Nils. Din, du kan inte vinna upp med en sån där röda. Du, jag gillar att det räcker inte med att såhär, det räcker inte med. Det som jag gillar, det kan inte räcka med att du får liksom den mest lucky jävla skiten som special mission ability. Mm. Det räcker inte med det, du måste också ha jättetur i själva battlen. Då jävlar. Ja, vi kör igen. Invite in. Jag försökte söka upp ifall Leroy Jenkins fortfarande spelar WoW. Mm-hmm. Och det var någon som skrev why is he a black human paladin? För han, jag vet inte, jag tror han typ såg fel. Och då var det någon person som rättade, de skrev African American paladin. Ja, för Amerika finns ja, ju i WoW. Och Afrika. Så det är någon grabb som skrev where is Africa in Azeroth again? What the fuck? Vad är det med folk alltså? Och då är det grabben som frågade, han har blivit downvotad för att han frågade. Aj, aj, aj. Vad är det som händer? Aj, aj, aj. Kan jag vinna ändå? Nice. Jag måste attackera den inte den som den dödar, eller? Nice, yeah. Wow, vad tur du ska ha. Då säger du det jämnt. Ja, men du har ju tur. 50-50 dueller vinner du hela tiden. Ja, jag är bäst. Ja, då kör vi igen på PC nu. Oh.
Wow, så fick han en sån också. Bra att han åt jag först i alla fall. Ja, så kommer det vara ännu mer som... Eller nu kommer inte ta bort någon med Divine Shield. Nej. Om inte någon attackerar den. Nej. Vänta. Jo då. Yes. Det är bra att det är en fucking hasan. Oj, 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 vad en bra kassa. Jag sa ju att du skulle göra så. Ja. Part 2 tavern.